Jag vill dö! Vill du dö? Filmen? Vad säger du? Vill du dö filmen? Fucking amal! Jag med. Jag har också lite knark, men här är bara öl. Öl och knark! Spelle har mina hörlurar. Fick han andra, eller? Nej. Det var min. Men han lånade det från mig också. Ja, men han fick inga andra. Han vill ha dina, men behöver du ha dem? Han är min. Ja, för...